Jag ska skriva ett förenklat uttryck för den totala kostnaden om man hyr en bana fyra timmar på helgen och två timmar på en vardag. Och det här handlar då om att hyra en paddelbana på helger och vardagar. Så om vi tittar då på hur mycket skulle jag hyra. Jag skulle hyra en bana fyra timmar på helgen. Så jag tar då 4 multiplicerat med X plus 140. Och så två timmar en vardag plus 2 X. Och sen multiplicerar jag in 4 i parentesen här. Och då får vi se vad vi får här. Nu jag får lika med 4x. 4 gånger 4, eller 4 gånger 40, det är 160. Så jag skriver 60 där. Och så sen 4 gånger 100, det är 400. Plus 100 här, så blir det 560. Sen plus 2x här. Hur många x har jag? Jo, jag har 6x plus 560 kronor. där. Så där svar. E uttrycket. Det blir som följande då. 6x plus 560 kronor. Sådär.